Jag ska läsa ifrån evangelietexten, Johannes evangeliets 16 kapitel. Jesus sa det: jag har mycket mer att säga er, men ni förmår inte ta emot det nu. Men när han kommer, sanningens ande, ska han vägleda er med hela sanningen. Han ska inte tala av sig själv, utan förkunna det han hör och låta er veta vad som kommer att ske. Han ska förhärliga mig, ty av mig ska han ta emot det han låter er veta. Allt vad Fadern har är mitt. Därför säger jag att det är av mig han tar emot det han ska låta er veta. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Texterna för söndagen före pingst talar om hjälparen som kommer, eller om sanningens ande. Hjälparen, det är ett annat ord för anden. Nu när Jesus bokstavligen inte finns kvar hos lärjungarna, så sänder han en hjälpare till den, anden. Och Jesus har förberett allt. Han visste att han skulle leva hos Gud, Fadern i himmelen, och att lärjungarna skulle bli oroliga när han inte fanns kvar hos dem. I dagens kollektbön ber vi: Gud, som är sanningens ande, led oss djupare in i livet med dig. Vi ber om lyhördhet och frimodighet. Sanningens ande är en kraftens ande som i vårt inre förvandlar svaghet till styrka och till frimodighet och tvivel till tro. Men det är ändå svårt att peka på vad den heliga anden är. Kanske kan vi känna det som något i vårt inre som uppmanar och tröstar och hjälper och leder oss djupare in i livet med Gud. Men vi är kanske rädda för anden och att komma in under andens ledning. Vi vet inte vart den för oss. Anden är som vinden, den ser vi inte, men vi känner den. Men Gud vill aldrig något ont för oss, bara det goda, och anden hjälper oss. I bönen tidigare bad vi om frimodighet. Frimodighet att kunna och våga det som vi inte har vågat tidigare. Frimodighet att våga lita helt på Gud. Vi får be till Gud och Jesus att få känna andens ledning. Och när vi en gång har upplevt sanningens ande, så kan vi inte tvivla mer. Den visar på det som vi aldrig anat, där vi liksom får se glimtar av en värld som finns någonstans bortom, som vi anar ibland i våra liv. Dessa stunder av ljus som får oss att häpna. Amen. Låt oss be vår Fader. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta sig emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt lysa över er och vare er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Snart alla ängar stå i skrud och skogen klär.